Man känner ju det, man har ju inte den rätta kondisen på den här. Här du. Skena upp och ner. Här du. Allt förvannade virke och skit som låg här ute. Ja. Låg i den här orten. Är det de här träpiporna du... Ja, det har du. Ja. Resten av det. Så ska du ha någon hem så får du väl hämta. Och det är så jävligt hårt då. Ja, vi går ju sätta en lina i bak. Den där korta biten går ju. Filmar du? Ja. Jag kan gå vid sidan om för att jag ska ta med glasögon från skogen. Fan i år. Ja. Och sen stod det vatten hela tunneln. Men jag ska visa inne så får vi se. Det var en fång då. Du ser det här vet du. Dubbla sponter och sen så tätmassa och så dubbla sponter igen. I kanten och det har vi då försökt täta för att komma in syre genom det hålet. Ja. Tror vi. Jaha, det är denna där röret kom ner och gick förbi. Så det har varit fullt ända upp i gässan på den. Ja, det syns ju på berget här. Ja. Under gångbåret. Aj, som fan man har. Ja, antagligen. Jag tror det slutar hela vägen ifrån fördämningen. Ja. Eller det blir djupare och djupare. Ja, det blir djupare. Ja. Ja, det här var intressant. Ja, visst är det. Men de var inte gamla. Nej. Nej. Jag fastnade igen, ja. Ja, jag hade det just. Ja, är du nöjd nu? Vad har du sett? Ja, det kan jag inte säga. Du ser att det finns lite mark kvar här. Ja, jag bjuder dem. Ja. Och virket som ligger här. Kolla, det är ju ingen dålig grej. Nej, det är inte här. Ja. Så bägge då. Det blir en av. Ja. Det är olika fickningar. Så filma upp ett torn så får vi ett perspektiv som är ovanligt i alla fall. Det finns ju hisschaktet. Ja. Fan vet om du inte ser vajern också eller? Jo, det är något som... Ja, det är det. Där är jag. Här är jag.